Minns ni den röda TV-kanalen? Det unga TV2 som skulle förändra världen. Det var för snart 18 år sedan TV2 började. Om några veckor upphör den för att ge plats åt den nya Rikskanalen. Om den första stormiga TV2-tiden ska berättas i kvällens program som är upptakten till en serie repriser av uppmärksammade TV2-produktioner. Program som kommer att sändas under hela sommaren. Dags alltså för det nyproducerade inledningsprogrammet. Så var det då i TV2. Det är cirka 2 miljoner människor som behöver köpa TV2-antenner och tillsatser. Tänk er vilken kö det kan bli. Och tänk er att ni står sist i den kön. Det vore väl inte särskilt roligt. Ni har att välja mellan att vänta och skaffa det ni behöver till senare. Och få stå i den där kön. Eller att skaffa det redan nu och sitta framför tvn och se på dem som står i kön. Något tredje alternativ ges inte. Ja, så är det dags att öppna en ny programkanal i Sveriges Radio igen. Första gången jag var med om det är 14 år sedan. Det var T2 i radion. Den följdes av TVs hittills enda kanal. Vi hade P3 som kom sen, regionalprogram, och nu är det dags för TV2. Alla dessa kanaler och programutbudet har ett enda syfte, att ge så mycket variation, valmöjlighet som möjligt, och det gäller i högsta grad TV2, som just har tillkommit för valmöjlighetens skull i en tid då TV är så betydelsefullt, och inte minst för den unga generationen. Att den unga generationen kommer finna en kanal här som passar den, det kanske programutbudet kommer att visa. Och jag önskar lycka till för TV2. Det som kännetecknade starten för TV2 var, så vitt jag förstår, den stora entusiasmen. Det var en fantastisk entusiasm i alla led, både utåt och inåt och på bredden och på djupet. En stor skara nya medarbetare med nya och rika kontakter utanför samhället. Det låg också i själva samhällssituationen efter 1968. En stor idealism, en öppenhet mot samhället, alla samhällslager så att säga. Ja, man ville ju verkligen utveckla mediet och göra bra program för tittaren, både på dokumentärsidan och på nöjesidan och inom teatern och över hela TV2. Och det skapades ju någon sorts TV2-anda kan man säga. Och man skojade mycket om TV2-andan innan TV2 startade. Då jobbade jag på radion och vi gjorde Mosebacke Monarki då i radio, och då vet jag, då trodde man nämligen att, eller man gick ut och sa så här: TV2 ska vara den kommenterande kanalen. TV1 ska göra stora breda program, men TV2 ska tränga in i dem lite mer. Och då sa vi just det, att en nyhetssändning, det som kommer att skilja TV1 från TV2, det är till exempel nyhetssändningarna. Följande nyhet kommer att låta så här då i TV1. Då säger man det brinner, och i TV2 så skulle man säga det brinner som fan. Det är alltså den kommenterande delen. Sen så skojade vi ju alltid om att det var stora debatter om hur man skulle göra med naturprogrammen, och då bestämde man sig för att i TV1 så skulle man visa vackra vita svanar, och däremot i den mera samhällstillvända TV2-kanalen så var det bara fråga om oljeskadade fåglar. Så var det. Från Uppsala möte fredagen den 14 mars 1969. TV2-andan, ja visst, som var det. Mycket tål den att skrattas åt, men mera hedras ändå. För då ville vi något stort med TV, vi som jobbade där.
Vi ville förändra världen, eller i varje fall göra vår publik medveten om att en förändring av samhället vore möjlig. Vi upplevde en stark gemenskap i arbetet. Vi träffades på stormöten för att diskutera vilka program vi ville ge våra tittare. Vi var själva unga och tänkte på de yngsta tittarna, de som skulle växa upp med oss och bli vår framtida hängivna publik. När vi började här på TV2 1969, då kom vi från alla håll en hel massa människor som hade den här synen på att vi ville dels beskriva verkligheten utifrån de barn som fanns i Sverige, inte bara de barn som hade föräldrar som hade råd att föra dem in i någon barnkultur. Vi ville gå ut till barnen och få höra inte vad de ville se i TV, för då skulle de säga allihopa att de ville se Kalle Anka, utan vi ville fråga: vad vill ni ha svar på? Vilka frågor har ni som ni vill ha svar på? Vad är det ni tänker på? Hur lever ni? Hur fungerar ni? Vad är ni ledsna för? Vad är ni glada för? Och då var det några stycken på TV2s barnavdelning som gick ut och frågade ungefär 500 barn om detta. Vad tänker du på? Vad vill du ha svar på? Och så fick vi en stort kartotek med frågor. Och ur de frågorna tog vi fram de som förekom flest gånger. Och det var mycket stora frågor som man inte någonsin hade behandlat i barnprogram. Det var frågor om vad händer när man dör? Finns Gud? Varför måste man sova? Vad händer när man drömmer? Hur kommer universum till? Och den typen av frågor, existentiella och oerhört stora frågor. Och då började vi göra program om detta. Döden är en naturlig händelse som drabbar alla. Växter vissnar eller torkar bort. Människor och djur somnar in. Som de sov. Sen, en del dör ju inte, alla är naturlig död. En del dör i krig, andra i olyckor. Man kan ju se på TV och så. Det kan man se många exempel. Jag tycker nog man ska tala om den, annars så går man i alla fall och tänker på den. Och det blir en oroande känsla längst där inne. Som man inte kan komma ifrån. Jag tycker man ska gå rakt på sak. Och tala om det i alla fall, så man får veta att det inte är något farligt, utan det är något naturligt. Till exempel om min pappa dog, så vill jag hämnas på någon, men inte, jag vet inte vem jag ska hämnas på. Jag kan inte hämnas på någon, för att det är ingen som har gjort så han död. Han dör ju om han är gammal till exempel. Då kan inte jag hämnas på någon ifall jag vill hämnas. Det går ju inte. Ja, varför måste man dö egentligen? Har du tänkt på det någon gång? Ja, du vet att för 100 år sedan, då levde folk inte så länge som vi gör nu. Och det hänger förstås ihop med att vi har lärt oss att bota sjukdomar mycket bättre nu än vad man kunde göra då för 100 år sedan. Men tänk då framåt i tiden, om 100 år till, och vi har lärt oss ännu bättre att bota sjukdomar, fått bättre mediciner och sådär. Tror du man kan leva hur länge som helst då? Fem myror är fler än fyra elefanter. När man är liten, ingenting man vet, allra minst om vårat alfabet.
det ena diket förut hade varit att hålla barnen borta från allt, så var nu det andra diket här att vi, många av oss ibland gick för långt. Vi föste ut barnen på gator och torg och skulle sätta plakat i händerna på dem, och det där var väl lite överdrivet. Jag menar, det var mer än ett barn som jag tror aldrig i livet som vuxna kommer att gå i någon demonstration. Därför att de var, hela deras barndom var präglad av detta plakatbärande. Och på samma sätt så, det var nog, det var ju naturligtvis på gott och ont utvecklingen, och många av oss protesterade ju redan då mot det här svartvita. Till exempel detta att fantasin skulle vara något suspekt. Jag tycker överhuvudtaget uppdelningen på TV2 i fakta och fiction är alldeles vansinnig. För det är som en människa som man delar upp i en högerhjärna och en vänsterhjärna. Och då tyckte man att de fina programmen, de skulle man göra fakta. Det var hög status på det. Fantasi var något suspekt. Som om man skulle kunna begripa verkligheten utan fantasi. Solljuset och kattguldet flyter samman
en kort sekund. Två sakliga arkeologer med fickorna fulla av järnbitar, glimmande kattguld, skruvar och stubintrådar. Sällsamma, lysande fragment från en värld som flyter förbi. Idag har vi spänt upp himlen. Nej, vet du vad det är för någonting? Det är tibiska, det är ett murbruk. Min diktsamling heter Glimmer. Och glimmer är någonting som finns i gnejs och granit, i gråsten och så. Och om man tittar på sån här stenbit så ser man det bättre. Om jag har den i skuggan så här så ser den alldeles död och tung ut. Det blir ändå tyngre när det är en stor sten. Men om man håller fram den och solen reflekterar i stenen, så börjar stenen lysa och den blir lätt. Och det är precis samma sak som jag håller på med i min poesi. Det vänder ju så småningom, det ska man väl ändå påpeka. Och vi fick till exempel en så småningom en väldigt kulturintresserad chef. Och det var Magnus Faxén. Det var i alla fall i mitt minne den period då TV2s kulturredaktion gjorde de mest utarbetade och märkliga TV-programmen. Vi använde oss ju då av det stora genomarbetade kulturprogrammet, kulturdokumentären, som en egen genre just i TV2. Men han har elektricitet i alla fall. Ja, ledningen drogs någon gång på 50-talet. Det har kostat åtskilliga tusen. Har han inga släktingar då? Han har en systerson någonstans, det är vad jag vet. Hur är det med hunden då? Ja, den skäller väl, men du behöver inte vara rädd. Vi kliver väl på. Hej Gustav! Hur står det till med dig Gustav? Han skulle vara rik som Joakim. Sätt dig, ska jag koka kaffe. Tack du, men vi har nyss druckit. Hon fan tog mig en kopp kaffe. Det är bra ändå, Gustav. Det är den här satans reumatismen. Det är nord, natt och dag som tandverk. Vänta, ska jag hjälpa dig? Nej, för fan. Än är kraften kommer gubben. Nej, man skulle vara rik som Joakim. Det är så här, Gustav, att det blir svårt att hålla vägen öppen i vinter. Förra året kostar plogningen 8000 kronor. Och det är inte försvarbart att låta dig bo här väglöst. Vi pratade om det sist jag var här och nu är det liksom bestämt. Det var ju det som var viktigt, att man skulle vara med i verksamheten, vara med i verkligheten samtidigt. Och utifrån det då skulle programmen bli så nära människorna som möjligt och nå ut till människorna så bra som möjligt. Det gjordes ju program, ja, jag menar, hela TV2 var ju ute, det var ju inte på arbetsplatsen så mycket till att börja med. Det var ju ute i världen, det var ju Asien, det var ju Afrika, Nord- och Sydamerika, Europa och i Sverige, överallt. Själv har jag jobbat mest då med svenska program, men jag har ju jobbat med program från alla delar av världen, dokumentärer då. Men även i Sverige, liksom ute i periferin, där det fanns något intressant eller vardagligt, någonting som folk kände igen sig i. Det var det man sökte efter och ville spegla, ville visa upp. Och inte bara hålla sig till huvudstaden, storstäderna, dra in proffstyckare kan man säga då, och låta dem
vad i någon sorts förmynderi står för tyckandet och vad man bör säga, vad som är opportunt att säga. Utan alla människor skulle komma till tal. Ja, mitt namn är Ingemar Sten och jag är koldioxidförgiftad och jag har en följdsjukdom av detta. Var god ring. Tack. Det yttrar sig så att 1968 i Farsta centrum så ramlade jag ihop helt enkelt bara, försvann bara. Och står jag till exempel så är det ungefär som jag står på en gungmatta. Jag vickar fram och tillbaka på det här viset. Ingemar Sten var en av de skickligaste reparatörerna på ett OK-garage i Farsta. 1965 inträffade flera sjukdomsfall där. En undersökning gjordes av folkhälsan och ventilationssystemet byggdes ut för stora kostnader. Idag säger yrkesinspektionen att garagets miljö varken var eller är farligare än den i andra garage och läkarintygen antyder att Sten är inbillningssjuk. Men vi gick till arbetskamraterna och deras vittnesbörd. Först skyddsombudet Ingvar Hilton. Vi står här på Ingmar Stens gamla arbetsplats. Kan du berätta för mig på vad sätt den var utsatt här för koloxidfara? Ja, vi hade ju kunderna som kom ut upp och ner genom infarten här till garaget och stannade här för att få sina biljetter fram till laga självverksamheten och tvättplatserna. Och alla kunder kanske inte tänkte sig för, även om de visste av koloxidfaran, så stannade de inte sina motorer utan stod och spydde ut avgaser som rullade in till oss som arbetade här bakom på våra arbetsplatser. Du har begärt hos Folksams försäkringsbolag att få din sjukdom betraktad som yrkesskada. Vad har de svarat? Ja, jag har fått svaret idag efter mycket moment. Och de svarade att enligt det symptomen jag har så har det inte kunnat härröra sig från min arbetsplats. Hur gick det? Fick du köpa kåken? En badjävlig. Som vanligt. Kärringen annonserar ut kåken genom en mäklare i Stockholms-tidningen. Jag vet många spekulanter. De hissar upp priset för varandra. Nej, du får vara nog. Vad är det där för någonting? Det är bara sånt som jag behöver. Vad du behöver? Ja, dina kläder. Ja. Ja, men vi kan ju inte släppa med oss hela huset. Det finns ju affärer där ute också. Hur blir det med er nu då? Uträkta. Vad håller du med på utan vidare? Utan vidare? Fan, vad ska jag göra? Jag har inte ens kontrakt. De kan ju ställa mig på gatan när som helst. Vad fan säger du? Har du ingen kontrakt? Nej, det var en förutsättning för att vi skulle få ta kåken en gång i tiden. Och just då så fanns det inget att välja på. Ja, när TV2 startade så upplevde jag att det var som en islossning. Därför det var ju många av oss som hade känt oss instängda i enkanalsystemet. Och det här att det kom nya författare, nya grupper, de fria grupperna kunde komma in, nya regissörer. Det var en ny generation som kom helt enkelt. Och det kom faktiskt fram en liten målsättning. För det är väldigt sällan som en teater eller en tv-avdelning i början brukar göra någon form av målsättning. Jag minns att vi talade om solidaritet med publiken och att det diskuterades mycket, vad betyder det? Men det syntes ju sen när programmen kom att det var ett sätt att gå ut i verkligheten i samhället och göra pjäser som direkt anknöt till det som hände, även om det kanske ibland var en klassiker eller ett dramatiserat material. Så jag känner nu när TV2 slutar att den här perioden för TV-teater, den var väldigt betydelsefull. Ja, kom närmare, kom närmare! Mina damer och herrar, bevittna
hela dramat om Norrbottens järn. Yeah! Historien om järnhanteringen i Norrbotten är historien om vilja, yeah! optimism, yeah! och framtidstro. Yeah! Men också om missräkningar, oh! felkalkyler, oh! konkurser. Det var ju så att Fria Proteatern hade gjort en pjäs om NJA, Norrbottens järnverk, eller Nils Johan Andersson. Och den ville TV2-teatern visa, och för att TV2 skulle kunna göra det med beaktande av de lagar och regler som gäller, så skulle den följas upp av en debatt, och den debatten ingick i en debattserie där jag medverkade. Det fanns ju aldrig någon tvekan om att det var viktigt att visa den, även om den var så kontroversiell. Och sen blev vi fällda i radionämnden. Det är enda gången som jag har blivit fälld i radionämnden. Men jag minns att jag tyckte det var... Jag kände inte den minsta... Att det var minsta felaktigt. Jag tyckte snarast att det var en alldeles riktigt att göra den pjäsen. Jag ska säga som det är, Hansson. Jag ska säga precis som det är. Det är dammet. Det är dammet. Jo, jag sa just det. Alltså... Hansson har drabbats av silikos, stendammslunga. Jag ska förklara. Vi brukar dela in silikosen i tre stadier. 1, 2 och 3. För sådär en 8-10 år sedan befann sig Hansson i stadium 1. Det är det vi ser längst bort. Ja, man kan se små spår där på plåten. Va? Det kännetecknas av en lätt andfåddhet. Hansson befinner sig nu i stadium 2, det är det vi ser här i mitten. Det kännetecknas av andfåddhet, rethosta. Spåren på lungorna har blivit ut ja, sig. Ja, tack. Det räcker nu. Jag vet vad det är för fel på mig. Jag vet att dammet i teglet tränger ner och förstör lungblåsorna. Jag vet att man i sista stadiet blir andfådd för hjärtklappning, kärlkramp, svullnader i kroppen. Att man kan få tuberkulos och dö. Ja. Det jobb Hansson har är ju inte helt utan risker. Det är det inte. Men... Jag måste passa på att fråga Hansson om en sak. Mm. Varför använder ni inte andningsskyddet? Ja, ni har ju fått ett andningsskydd. Ja, jag måste verkligen förebrå Hansson för att ni inte i tid tänker på er egen hälsa. I det tempo jag arbetar i, och med de ackorden orkar man inte ha något andningsskydd. Men det hör väl inte hit? Ni kunde ju talat om från början hur det stod till med mig, så att jag kunde fått ett annat jobb. Ja, tror ni att företaget kan byta ut en arbetare hur som helst? Nej, det tror jag inte. Först kan sugas ut. Särskilt om man är yrkeskunnig, svårersättlig och jobbar bra på övertid. Men jag trodde inte att ni som företagsläkare var med om utsugningen. Jaha. Det är alltså tacken. Ja, jag har hört att pojken ute på golvet påstår att jag skulle gå företagets ärenden. Men det är faktiskt första gången jag får det så här rakt i ansiktet. Det är fel. Jag är neutral. Jag träffade ju företrädare före debatten för företagshälsovården på NJA som var då väldigt kritiserad i pjäsen. Jag träffade företrädare för de fackliga organisationerna. Och deras bild och företagshälsovårdens bild var fullständigt olika. Och ändå tror jag att bägge parter var lika ärliga när de trodde djupt på sin version. Det där visade sig sen i debatten skapar väldiga bekymmer. Det var en svår debatt. Mycket människor i studion och väldigt starka känslor inblandade i det här. Och det blev, som du sa, mycket rabalder också. Och vi fälldes. Debatten fälldes i radionämnden, men inte visningen av pjäsen. Man ska ju komma ihåg hur situationen var under 60-talet. Vi hade ju hamnat i någonting som brukade kallas en förtroendekris. Det vill säga man misstrodde televisionen i flera olika avseenden. Och det var det etablerade samhällets toppar som gjorde detta. Det hade gjorts en hel del program under 60-talet som misshagade, inte minst då företrädare för näringslivet kanske. Och det gjorde att vi hade väl en ganska kraftig misstänksamhet riktad mot oss när vi började. Jag är 35 år och jag har bägge händerna förstört. Ja, men visserligen tjänar jag bäst utav alla gruvan, men
Vad får jag betala för det? Jag får ingenting för att jag förstör henne. Nej. Vad tjänar du? Jag försöker istället slå ner priserna för det. Vad tjänar du då? Jag tjänar ungefär 35 000 om året. Men det får vi göra rätt för. Ni kommer jävlar min själv på har det så länge ni har LO med att göra. Kom ihåg det. Det är en jävla junta hela högen. Men betala det får ni göra åt då. Jag går inte så hårt. Vildstrejk, jag tycker det är ett ord som man tror jag att man ska sluta och prata om vilda strejkar. För det har, jag har inte sett någon lugnare strejk i Kiruna än vad det har varit nu. För jag tror att det är den lugnaste perioden i stans historia. Det är de här strejkdagarna i Kiruna. Det var alltså arbetarna i Svappavaragruvan som började strejka i tisdags och sen följde en både snabb och effektiv sympatiaktion. Kraven var, åtminstone från början, synnerligen skärpta från arbetarsidan som krävde bland annat 3 personers avgång i LKABs ledning. Den spegling av gruvkonflikten som förekom i tidningar, som förekom i tv och inte minst i TV2, den blev ju väldigt kritiserad utav fackföreningsrörelsen. På det sättet fick vi på något vis folkrörelsesidan emot oss, va? Och det var någonting nytt. Vad som hade hänt 68, och det var före TV2 start, men 69, vi startade ju samtidigt som konflikten i Malmfälten bröt ut. Och sen så hade vi då överhuvudtaget väldigt instabilitet i samhället och samhället ändrade karaktär, inte minst klimatmässigt. Och televisionen kom att befinna sig i centrum eftersom vi skildrade de här förändringarna. Och sen hade vi då några program som var aktuella över den här tidpunkten som ytterligare satte fräs på temperamentet. Så byggdes Saltsjöbaden och därmed Saltsjöbadsandan. På högra sidan av järnvägen fick de rika sina tomter och kunde bygga sina palatsliknande villor. På vänstra sidan fick arbetare och tjänstefolk bo. Ja, alla de som var nödvändiga för att upprätthålla trivsel och komfort för direktörerna. Så en dag 1938 kom de högsta LO-männen och SF-direktörerna hit till Grand Hotel för att skriva under Saltsjöbadsavtalet och därmed bekräfta den anda som redan rådde i Saltsjöbaden. Det var den andan som skulle bli bestämmande för andan på de svenska arbetsplatserna. Här inne på hotellet gjordes planerna upp. Här stod sista striden, se, var det inte flott. Hurra! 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 Mina herrar, mina herrar! SF-ordföranden Sigfrid Edström skriver i sina memoarer hur samtalen kunde föras. Efter det vi har suttit på det här viset i 2,5 år så har vi blivit bröder. Vi har supit ihop. Vi har fortfarande vissa problem. Vi står i vissa motsatsställningar. Men vi är dock människor. Vi är svenskar. Bravo! Och en sak har vi gemensamt. Vår verkstadsindustri. Ja, bravo! Mina herrar. LO-ordföranden August Lindberg. Vi har hurrat för vår svenska verkstadsindustri. Och låt oss nu underteckna Saltsjöbadsavtalet. Ja. Det där är ju notan! Och jag tittade faktiskt på programmet i förväg och reagerade inte på just detta. August Lindberg kände jag inte personligen. Jag
hade en ganska bra bild om hur arbetarrörelsens ledare var beskaffade, och att man kan satirisera, det kan man göra utan att detta för anses vara någon förolämpning. Men då råkade det vara så att August Lindberg var organiserad helnykterist, och då var det alltså lätt att slå ner på detta så som en osaklighet. Och då var det då ett kvällsöppet program hade åstadkommits från Malmö i direkt följd till det här programmet. Och vid den diskussionen där Socialdemokraterna företräddes av sin dåvarande partisekreterare, så tog han upp det här och angrep och häftigt denna felaktighet. Och då bar det sig inte bättre än att författaren till den här satiren befann sig också där. Och han hävdade då att detta var sant, att August Lindberg hade druckit vin. Då gjorde sig författaren skyldig till nästan dödssynden att inte hålla isär satir och dokumentär, utan menar att satiren var sann, och därmed så var ju loppet kört. Och den här händelsen utlöste en våldsam diskussion och en häftig kritik emot oss. Inom det militära finns det som bekant vissa grupper som på allt sätt försöker sabotera verksamheten. Finns det också samma problem på Sveriges Radio och TV? Från utomordentligt tillförlitligt håll verifieras att i vardera TV1 och TV2 finns ett 25-30-tal vänsterextremister som producerar film, reportage, näringslivsprogram och bland annat barnprogram. Det vore nog överhuvudtaget klokt av massmedias representanter att lyssna till vad som sägs av riksdagen och av riksdagens enskilda ledamöter. Jag vill inte påstå att alla de som har deltagit i den här debatten är fullt representativa för en bred folkopinion. Ofta blir det ju gärna så att de som företräder extrema synpunkter är mest högljudda. Men jag har hittills inte mött någon riksdagsman som är så särskilt nöjd med Sveriges Radios nuvarande programutbud. Och väldigt, låt oss säga, mångsidig. Den utgår ifrån så väldigt olika utgångspunkter. Att vi gör fel då och då, det kan ju inte bestridas. Och det vore ju konstigt om vi inte skulle göra fel, därför att vårt programutbud är väldigt, väldigt stort. Om man sen finns något fog för den generella kritik som kommer i olika sammanhang. Jag delar förvisso inte kritikerna någon särskilt stor utsträckning. Men kan det här få som konsekvens till exempel som en docent sa att Sveriges Radio de närmaste åren måste kryssa ganska försiktigt? Det tycker jag är en slags marin liknelse som förefaller mig lika oklar som många andra liknelser som förekommer i debatten kring Sveriges Radio. Jo, men programverksamheten kan vara mer eller mindre försiktig, till exempel i en kritisk granskning av samhället och institutioner. Jag tycker inte att man ska tala om försiktighet. Jag tycker att man ska tala om de regler som gäller för programverksamheten och att man ska följa de reglerna. Men det ligger också i vår förpliktelse att vi ska slå vakt om en mycket vid yttrandefrihet. Och enligt min uppfattning så vore det ganska beklagligt om etermedia, Sveriges Radio, TV och radio skulle begränsa denna vida yttrandefrihet. Vad det handlade om i själva verket, det var ju att de som var unga producenter vid den tidpunkten var väl präglad utav den tidsanda som då rådde. Liksom alla journalister vill i alla tider ha varit präglade av den rådande tidsandan. Och i det här fallet så tror jag att det handlar väldigt mycket om att man såg på ett nytt sätt vilka orättvisor som fanns i samhället, både här hemma och ute i världen. Och man var väl kanske
hade ambitionen att visa upp de här förhållandena, va, i TV. Och det tycker jag var en, och är alltjämt en väldigt bra, god, hedervärd journalistisk ambition att göra det. Ja, det stormade verkligen kring Sveriges Radio. Och särskilt kring oss på den röda kanalen. På TV2 i barackstaden på Gärdet i Stockholm. Det fanns krafter i samhället som redan nu började planera för ännu en kanalreform. Som skulle ha till syfte att minska makten hos de enskilda programredaktionerna. Det blev också under de här åren en ekonomisk neddragning och mindre pengar att göra program för. Det tolkades av många som en medveten repressalieåtgärd mot TV från statsmakternas sida. Men det värsta var att vi fick så lite stöd från den publik vi ville tjäna. Vi ville göra en television för folket, fri från kommersiellt och annat skadligt inflytande. Men folket svek oss och vi började lyssna till andra signaler. Vi hade ju såna här stormöten på den tiden enligt dåtidens sed. Och då hade vi ett sånt här möte en gång uppe på Skansen utav alla platser. Och jag minns där hur ett utav våra intervjureporter S gick fram och tillbaka i gången mellan oss där vi satt och talade som jag misstänker att de gamla romarna gjorde i senaten en gång om att nu måste vi lägga ner den här typen av program som TV2 har, för vi har inga tittare och vi kan inte stå till svars för våra riksdagsmän, för riksdagen kommer att stänga den här kanalen. Och jag kommer ihåg ropet skallade då in med Olle Björklund, som var då vad man trodde skulle vara publikdragande. Allt medan en massa gamla älgkronor och älghuvuden och vad det nu var stirrade ner på oss. En mycket bizarr och absurd miljö. Och sen kom Dallas och annat sånt som vi hade tagit avstånd från början när vi startade. Ja, just det. För det blev ju så att de här båda kanalerna, ettan och tvåan, de konkurrerade ju med varandra. Och då var det så att vi blev, Sveriges Television blev erbjuden Dallas. Och då sa den ena kanalen kanske nej till det, varpå den andra direkt hoppade på det. Så att på något sätt så blev det säljarnas marknad riktigt ordentligt. För de visste att tar inte den ena kanalen det så tar den andra det. Och därför fick vi Dallas till exempel. Hela kanalklyvningsidén, den baserade sig på en tanke om att kanalerna skulle stimuleras av den inbördes tävlan mellan kanalerna. Och alldeles i början så såg det här möjligen ut att lyckas ganska bra. Vi fick en rad nya programformer och kanalerna profilerade sig mot varandra. De såg mycket olika ut från början och det var alltså ganska tilltalande. Men det dröjde inte längre förrän det enda man kunde mäta den här tävlan med, det var publikräkningar. Och då blev så småningom målet för den här interna tävlingen, det blev inte att profilera de två kanalerna mot varandra, utan det blev en tävling i likhet på något besynnerligt sätt. Och det dröjde alltså inte mer än 3-4 år så hade båda kanalerna blivit kalla om fötterna och strävade efter en sorts nivellering. Och programmen såg så småningom precis likadana ut som bär. Här är mötet mellan Macke Nilsson, TV-kritiker, och Örjan Wallqvist, TV2-chef. Vilka ambitioner har TV2 och vilka har TV-kritiken? Har TV2 svikit eller har kritiken svikit? Kan läsarna lita på Macke Nilsson och kan tittarna lita på Örjan Wallqvist? Här är de båda i mötet. I ett debattklimat som vi har idag så är det möjligt att det är bekvämare att fly in i slapp underhållning och konventionell underhållning och satsa de stora resurserna på det. Det är kanske det är inte lite, bara av att man söker titta utan också av att påtryckningarna är så starka. Det är lite jobbigt att göra verk och spela.
spegla verkligheten och göra vad man kallar kontroversiella program. Och då så Örjan Wallqvist är en feg tv-chef på det området nu. Han börjar bli det, tycker jag. Ja, det intressanta är ju inte hur många människor som tittar så eller så, va? Det intressanta är ju om alla, eller de flesta människor upplever de två kanalerna som intressanta alternativ. Och där tycker jag att kritikerna ofta har missat poängen. Det är ju inte någon konkurrens om publikens skuns vi är ute efter. Det intressanta, vad vi syftar med är att ge folk en chans att välja mellan två program som är intressanta. Det behöver alltså i och för sig inte vara ett annorlunda utbud från TV2 totalt sett än vad TV1 har. Jo, vi eftersträvar ett annorlunda utbud i flera avseenden, framförallt programmens karaktär, programmens form, programmens inriktning. Men båda kanalerna har samma obligation att ge ett programutbud som innehåller de och de komponenterna. Men tror du att om jag går ut med TV1s kvällsschema och går ut med TV2s kvällsschema utan att tala om vilket som är vilket och fråga folk, att människor då kommer att kunna säga att ja, det här är TV2 och det här är TV1? Har aldrig varit meningen heller att man ska kunna göra den typen av definition, därför att det inte... Med det programsammansättning vi har, där hälften alltså är program som man köper utifrån, så är det de enstaka programmen, programserierna och programinslagen som folk känner till, kanske går i den och den kanalen. För ett exempelvis, Kvällsöppet tror jag de flesta människor som ser på television vet går i TV2. Halv sju tror jag de flesta vet går i TV1. Hur upplever du efterhand de här reträtterna? Nej, jag såg inte som en reträtt, utan mer att vi breddade ju på utbudet efterhand. Vi var ju en mycket liten kanal från början och ökade sen under en 3-4 års period. Och i och med att vi då ökade sändningstiden så fick vi en större mångfald, och där kom så att säga då det större registret, och därmed så fick vi också en större publik. Från början var det lite otänkbart att vi skulle ha serier som Dallas och diverse våldsfilmer som nu har kommit in i utbudet. Ja, det var ganska puritanskt från början här, och det hördes en diskussion, vilket ju låg i tiden, som var ganska moralisk eller kanske rent moraliserande. Men televisionen är ju faktiskt både i sitt uttryck och i sitt arbete internt en produkt av den miljö man lever i, och så har naturligtvis då värderingarna inte förändrats i grunden, tror jag, men det har förändrats i sina uttryck. Så. Situationen idag är ju helt annorlunda än vad den var 1970. Well, gentlefolks at Newport, please listen to my song. I want to show you now precisely how, or approximately, jazz music was made. Vi har berättat om de första stormiga åren i TV2s 18-åriga historia. Vi skulle kunna fortsätta berätta om en massa bra program vi gjorde. Dokumentärer, kulturprogram, Kullbergballetten, Trollflöjten, Nöjesmaskinen, Magasinet. Men vi väljer att sluta här med en blick in i framtiden. Våren 1987. På Cirkus i Stockholm pågår just repetitionerna för en av de sista stora nöjesatsningarna från TV2. Notknäckarna. Det är en programform som blir svår att härbärgera i den nya organisationen, som har som sitt mål att rationalisera och förbilliga televisionsverksamheten i landet. Man talar nu och har talat om Sveriges Televisions skyldighet gentemot kulturen. Och då tänker man sig... författare, skådespelare och så vidare. Och seriös musik och svensk musik. Här spelar vi underhållningsmusik. Men det är levande musik, och det är vi som bestämmer. Det är Sveriges Television som bestämmer vad som ska spelas och vad som ska sjungas. Vi tar inte hit några amerikanska artister som sjunger playback, det vill säga låter grammofonskivan snurra ut i kontrollrummet och bara rör på läpparna och sjunger sin senaste låt, sin senaste hit. Utan här kommer vi med vad jag kallar för kultur i och för sig, även om den tillhör den lite lättare sorten. Och sen ger vi alltså de facto arbete åt 40 man här. 40 utav Europas absolut bästa musiker som inte har något jobb efter det här. Det vill jag påstå verkligen. Och det är risk för att vi inte får ha i fortsättningen, menar du? Det är risk därför att det här kostar ju. Jag menar, 40 man kostar betydligt mer än 4. När man nu talar om strukturrationalisering som en nödvändighet, och det är naturligtvis mycket sämre utgångsläge än vi hade när vi startade TV2, men när man gör det så är det inte hela sanningen.
För man utnyttjar också tillfället till att göra ett paradigmskifte, som det heter i vetenskapen. Det vill säga man byter synsätt, man byter målinriktning och man byter metod. Och det är så genomgående i alla proklamationer, och efter vad vi kan se när man kommer fram med korten på bordet med budget och bemanning och sånt där. Och det är ett paradigmskifte som alltså är från en idealistisk verkande television byggd på det folkrörelsegrund som hela den svenska kulturen så att säga står på. Och sen anpassar man istället mönstret till en kommersialiserad internationell tv-kultur som i och för sig inte har något annat syfte än att vara sig själv. Jag röjde upp i skogen, jag odlade min mark. Jag slet ont och gräset växte grönt. Jag byggde en fabrik åt herrarna i höjden. Jag bröt upp malm och drev maskinen fram.